Lotta Engberg om kritiken mot att Bingolotto byter sändningsdag. Bingolotto är i full gång med en ny säsong. Men inför den nya säsongen fanns det flertalet stora ändringar. Nu svarar Lotta Engberg på kritiken från tittarna. TV4:s långkörare Bingolotto bjuder på flera stora förändringar i den nya, pågående säsongen. Under de senaste 3 åren har Stefan Odelberg, 49, och Lotta Engberg, 60, styrt skutan från studion i Göteborg. I våras kom dock beskedet att Stefan tvingas lämna över stafettpinnen till den nya programledaren Daniel Norberg, 33. Lotta Engberg om starka kritiken efter förändringen i Bingolotto. Det har varit många förändringar i Bingolotto och en del av dem har väckt starka reaktioner hemma i tv-sofforna. Nytt i denna omgång av programmet är att de har flyttat till en helt ny inspelningsstudio, något som Lotta tidigare varit orolig för. Vi har en ny studio som vi gör vårt premiärprogram i och det är det första programmet som sänds i den här studion, så jag är orolig över att någon ska ha dragit en kabel fel, har hon tidigare sagt till Expressen. Men det är inte studion som väckt starkast reaktioner, det var nämligen under förra säsongen som Bingolotto bytte sändningsdag från söndag till lördag, vilket blev ett ramaskri bland både tittarna och tidigare programledare. TV4 lyssnade på de upprörda rösterna och nu är programmet ännu en gång tillbaka på söndagar, något som även Lotta välkomnar med öppna armar. Jag tycker det är helt rätt. Vi gjorde en satsning och tänkte lite mer lördagsunderhållning, men den energin kommer vi förstås behålla fast vi nu kör på söndagar, säger Lotta i en intervju med Aftonbladet. När hon får frågan om de upprörda känslorna när de bytte dag berättar hon att söndagar är starkt förknippat med Bingolotto. Ja, på söndagarna avslutar man helgen och då är det perfekt att spela Bingolotto. Söndagskvällar är Bingolotto-kvällar. När Hänt når TV4 berättar de att även tittarna är glada över förändringen. Vi har fått oerhört fin respons från våra tittare och spelare. Det underlättar även för våra artister att komma och spela i programmet på söndagar istället för lördagar, skriver John Sarafian på TV4 i ett meddelande till Hänt. Stefan Odelberg om Daniel Norbergs insats, ingen lätt uppgift. Stefans ersättare i Bingolotto är alltså ingen mindre än komikern Daniel Norberg. När Hänt var i kontakt med Stefan efter premiären av Bingolotto berättade han hur han ser på sin efterträdare i programmet. Han gör en jättefin stabil insats. Det är ingen lätt uppgift med alla de parametrar som behövs. Men det är också det som gör det så roligt. Sedan är ju vinnarna alla föreningar runt om i landet, och det är det viktigaste att känna och insupa. Härlig känsla, skrev han då i ett meddelande till Hänt. Det är inte bara Stefan som tycker att sin efterträdare gjorde ett utomordentligt första intryck på sin första dag på nya jobbet. Även tv-tittarna var nöjda med debuten och lovorden ramlade in på TV4:s sociala kanaler. Härligt att Bingolotto är tillbaka igen med bästa Lotta och nu även Daniel som programledare, skriver en person. Glad och pigg kille, utmärkt som programvärd, skriver en annan. Tyckte Daniel var en naturbegåvning. Saknar lådorna, skriver en tredje.